Ja, det var dags igen för Friday Live från Hulta Volleyball Golf Club. Och som ni har sett de senaste veckorna så har jag givit er en uppdatering om vår ny ställplats. Och ja, det går framåt kan man verkligen säga. Ni såg nyss i filmen en liten 360-video på hur det ser ut. Och nu är det nya platser som är formade kan man väl säga. Och då har vi gjort det stort kan man säga. Sen kommer finslipning och med mera till våren innan vi ska öppna 1 maj 2025. Ja, och ni som väljer att åka till Hulta och ta en ställplats här kommer ni ha en fantastisk utkik alltså mot tians utslagsplats här när golfer ska slå ut. Och vi kommer alltså göra ordning på den här kullen som ni ser bakom mig här och göra en blomsteräng. Så det kommer bli väldigt färgglatt här. Ni sitter och myser på kvällarna och tittar över Hultas tian och nian och arton. Så varmt välkommen till ställplatser 2025. Det kommer bli tipptopp. Häng med nu i resten av Friday Live. Det spelas väldigt mycket golf i Sverige i år. På Hulta just nu så har vi cirka 23 000 runder som är spelade totalt hittills i år alltså för våra medlemmar och gäster. Och det är underbart bra, men det görs också att det blir mer slitage på banan. Och en sak som bekymrar mig mest av alltihopa, och det är försämring alltså i allmän vett och etikett på golfbanan. Och det är vår banan som vi kommer besöka och spela och njuter och har kul på. Men om vi inte sköter den, om vi helt enkelt skadar den, då blir det alltså inte bra. Och allmänt saker, vi pratar om nedslagsmärken på green, krattning och bunkar, lägga tillbaka torvar, vart du drar din bag och vagn. Alla dessa saker tyvärr har blivit betydligt mycket sämre i år bland golfspelare. Jag vill inte peka ut någon specifik kategori av golfspelare, men vi måste bli bättre på detta. Och här kommer två åtgärder som Hulta tar tag i för att förbättra vett och etikett allmänt på vår golfbana. Häng med! Nu sitter det två stycken skyltar, en på tians tee här och en på ettans tee, och ni kan läsa innehållet här. Och det är så här enkelt, om du inte är beredd att sköta de här sakerna, helst passera inte denna punkten. Det är inte alltid så att skyltar är det bästa man kan ha uppe på en golfbana, men de här är nödvändiga. Och vi har en sak till vi ska köra på Hulta, häng med! Ja, och ett annat nytt försök som vi ska köra med att förbättra vettet på banan, det är att införa spelande rangers på banan. Och vad är en spelande ranger? Jo, jag har valt ut 25 stycken medlemmar här på Hulta och alla är utrustade med en spelare ranger kort. Och då är det så att de spelar golf i vanlig ordning, de har sin starttid, de går ut och spelar. Sedan om de ser någonting på banan som inte är bra, alltså en spelare som uppför sig på ett felaktigt sätt på någon av de här sakerna som är klassiskt när det gäller vett och etikett, då går de fram till spelaren och presenterar sig och visar upp kortet. Och uppmanar spelare att göra rätt alltså istället för att göra det de har gjort alltså. Så spelande rangers inför vi nu på Hulta. Du kommer inte veta vem de är, de kommer bara dyka upp om du gör fel. Så passa er för detta. Det är viktigt att vi sköter alltså oss på golfbanan så att banan blir inte skadad. Vett och etikett, det är högst prioritering just nu på Hulta. Ja, nu är jag på övningsgreen utanför klubbhuset här, och ni kommer upp på den här greenen så kommer ni undra, vad har ni gjort? Ja, här har Jonas alltså fått låna en helt ny maskin, en speciell maskin, och det är en sand filler. Då har han alltså kört den här maskinen och gjort de här slitsar som ni kommer se när ni kommer upp på den här greenen, som går ner ungefär så här djupt i greenen. Och samtidigt som man kör slitsar i greenen, då fyller man med sand alltså. Och det är ett sätt att försöka få bort, alltså kommer åt de här dollar spot sårorna som vi har haft på greenerna. Så om ni undrar vad vi har gjort på greenen, då är det sand filler som vi har kört, alltså en ny maskin som Jonas har testat. Och vi hoppas att greenen kunde komma och hämta sig och bli bra innan alltså slutet på säsongen. Det tar ungefär en vecka för det här att täta ihop sig kan jag tänka mig. Men då vet ni vad vi har gjort på övningsgreen utanför klubbhuset. Ja, nu i helgen som gick, då spelades det slutspel för i VGF för många olika ålders serielagen, och samtidigt så spelades det DM på flera platser.
Hulta hade, vad hade vi? Vi hade H60 kvalificerat sig, H75, D50. H60 avslutade två i sin serie, det var bra. Och sen hela DM, med en som lyckades åka iväg och vinna DM. Och det är Harald Eliasson. H25 blir det, va? Jajamän. Ja, och vart spelar du hem din DM? Jag spelade på Bredared. Ja. Så det var väldigt fin bana. Mm. Ja, det var bra kvalitet på banan. Det är väldigt bra väder, så väldigt trevligt. Spelade mot Bredared, Skövde, Läcke. Han var där uppe. Okej, och 60 din slag? Jajamän. Nöjd med det? Ja, jag vann med ett. Du vann med det? Började på sista. Och då har vi den där frågan. Jag har känt den här mannen ganska länge. Och du har 5 KMs totalt, du har vunnit här på Hulta. Du har vunnit, jag vet inte hur många klubbtävlingar. Det är alla möjliga, både individuellt, par, lag, allt möjligt. Så en fråga som man ställer ofta till de här stora stjärnorna, liksom, hur vinner man? Du har en vinnare skalle, så är det. Men om du fick svara på din fråga, hur lyckas du? Jag skulle säga att det är, ja, Åberg är väldigt bra på det här. Att man måste ta ett slag i taget, så att säga. Och man får aldrig, man ska inte bli upprörd om man missar eller blir spänd när det kommer en ny situation. För det gäller inte bara på tävling, utan även om du försöker slå ett personbästa eller sänka dig och så är du på 14-15, så vet du det. Då blir det lite annorlunda med spänning. Man tänker framåt hela tiden. Att nu kan jag sänka mig, nu kan jag göra det här. Och det är ju en vana också när man har spelat mycket golf. Mm. Att man måste släppa det. Att, men man kan ju missa på 18 lika gärna som man kan missa på 9. Liksom. När slutresultatet blir detsamma. Så det är, ja, och spela mer defensivt också. Man måste ha mer respekt för hur svårt golf är. Så klokt och så bra sagt. Så det, nu var det faktiskt så att nu när jag vann på DM då, så visste jag inte, för vi gick i sista boll, men vi hade inga scorer framför oss. Och vi trodde, ja, vi var på sista hållet, och så var det väl slut om man skulle slå drive eller inte, för det finns nästan inga drives på det, det är ganska smalt. Men då tänkte jag att jag har inte, det handlar om att vinna, eller det spelar om man kommer 2, 3 eller 4. Så, så då slog jag drive, slog den nästan out. Men jag klarade med 3 meter, så gjorde jag birdie. Så det var ju tur den här gången. Kloka ord. Du är inte gammal, du är 39 år gammal. Ja. Precis. När började du spela golf? 95, så jag var 10 år gammal. 10 år, så du har hållit i längre. Så du har fått en bra uppväxt och utbildning på de golfklubben du var med på den tiden? Inte så bra som jag hade fått här. Så det var ju synd att jag inte var med i de här istället. Okay. Men det gick ganska bra ändå. Ja, det gick ganska grymt bra jobbat. Som sagt, segern, H25, DM på bredare 69 slag. Och det blir många mer tävlingar. Vi kommer säkert intervjua dig och prata om. Jag hoppas på H40 DM nästa år då. Den tar du. Precis. Det är bra, Harald. Tack. Tack. Och till sist i veckans Friday Live, nästa tävling. Och faktiskt den sista stortävling här på Hulta för i år. Och det är den 22 september, Under Par Challenge, sponsrad av Golf Amour och Out of Bounds. Och det är en riktigt rolig partävling, scramble-tävling där, 22 september. Så passa på att vara med på den, det är sista chans att tävla och det blir ett riktigt fint prisbord. Ja, slut på denna veckans Friday Live, och som vanligt, vi ses på klubben.